Jo. Har fått förfrågan att göra en tatueringsvideo. Vet inte vad det menas med, men ja, jag skulle visa de tatueringar som jag har och kanske förklara varför eller något. Ingen aning. Så ja, den i nacken ser ni inte. Det var den första jag gjorde. Det är en symbol på från Mudvayne's första eller andra skiva, tror jag. Det är ett M som ser ut som, ja, något helt annat. Så då tänkte jag att som det är första tatueringen så kan det stå för Magnus, som jag heter, och musik som jag tyckte om mycket då, och ja, massa andra saker som jag inte kommer på nu. Men ja, eftersom det var första tatueringen så tänkte jag, ja, men kör på nacken, för då får man inte se den. Eller sådär, ja. Det ser man inte liksom, då är det andra som lägger märke till den. Och det är lite roligt, för jag är ju spruträdd, nålrädd och hatar att ta sprutor och sånt där. Men jag vet inte, den tatueringen, det kändes som massage i nacken. Så på ett sätt så är det inte trist, så är det trist att det ja, inte gjorde för ont. Så då vart man ju sugen att gadda sig igen. Fan, nästa grej. Vad ska vi tänka? Vad början på den här då, överarmen. Den här biten tror jag. Som jag körde. Och ja, det kändes inte heller farligt. Och medan jag höll på med den där armen så fick jag den där på köpet. Så det var schysst. Schysst tatuerare. Korntatuering. Och så har jag gjort en Red Room, tror jag var tredje. Eller något. Tagit från The Shining som jag gillar. En av, ja. Den är riktigt bra, den filmen, tycker jag. Sen så har jag gått till en annan tatuerare och fortsatt med det temat som jag har gjort här. Så då har jag fortsatt. När jag höll på här så tänkte jag, jag kör på att jag har ändrat livsstil till lite bättre. Kör lite blommor och lite löv och lite allt möjligt så här fint. Men sen så tänkte jag att nej, vi lägger till lite stjärnor och dödskallar och rosor och lite allt möjligt. Ja, lägger till lite saker. Eftersom, ja, det står så kanske jag inte var lika, ja, jag ville ha armen både på, ja, gott och ont. Eller något sånt där, någon sån tema, black and grey. Så, ja. Det var lite sådär. Det var inte tänkt att, att vi skulle köra så att det var en kant här från början. Så jag sa till honom att jag ville ha en liten kant här längst ner. Annars hade det sett lite konstigt ut, tyckte jag. Just det, före jag gjort klart den här armen så har jag gjort Nintendo-tatuering. Den var inte så där jättebra. Du ser, den är lite sned, men jag ville ha det eftersom, ja, gillar Nintendo, eller nu finns kanske inte gillar Nintendo, men det var det jag började med på slutet på 80-talet. Började spela tv-spel. Då har det varit Nintendo och de har hållit i sedan dess, liksom. Jag trodde ju att det skulle bli riktigt bra nu med Wii U. När den maskinen kom, att de släppte allt möjligt spel, liksom. Inte bara
barn- och ungdomsspel, utan även som andra konsoler släppte liksom. Assassin's Creed, visst, de släppte det, men sen verkar det som att de har slutat med den typen av spel och sånt där. Alltså det tyckte jag himla dåligt utav Nintendo. För då tänkte man ungefär att det var som 93, att alla konsoler släppte typ samma grejer. Men nej, tyvärr så var det inte riktigt så. Men ja, Nintendo är mitt hjärta. Symbolen för tv-spel för mig. Jag har vuxit därifrån. Sen har jag gjort en kärlekstatuering till frugan. Stjärna med hjärta i, med ett öga i. Och så har jag gjort en egen. Kanske man inte ser så bra. Ett kors. Jag menar, jag trodde väl på Gud lite grann förut. Men jag vet inte, sen har det gått lite åt helskotta med den grejen. Men jag har försökt titta tillbaka, men det har inte gått så bra. Men det, ja, det är viktigt att kunna tro att ja, saker och ting ska bli bättre. Eller ja, i USA kan man ha en tro på någonting, tycker jag. Sen vet jag inte riktigt. Jag tycker det är huvudsaken man är schysst mot en medmänniska eller vad som helst liksom. Jag vill inte gå in så mycket på, inte vet jag, detaljer om man ska följa grejer i Bibeln eller något sånt där. Men jag tycker det är huvudsaken man är en schysst medmänniska. Och ja, ser man någon person som lider extra, eller inte extra, men man ska vara schysst mot alla liksom. Men ja, jag tar tid och försöker prata liksom. Och konversation med den och liksom frågar hur det är och allt möjligt sådär. Så det, ja. Ja. Trevlig pricket av mig. Sen så, ja. Samtidigt som det där korset då, så jag hade ju skaffat tatueringsmaskin för det. Sen så var det väl någon dag när jag satt och hade ingenting att göra, så då satt jag och ritade lite på knogarna. Hade väl ritat upp lite saker på papper först, men det var inte så där jättebra, eller? Ser för jävligt ut. Men skitsamma. Det tycker jag ändå är fint på något sätt. Det här ska vara en sprayburk. Alltså de ser ju grymt fula ut, men det här ska vara CD-skiva av något slag. Det ser för jävligt ut. Helt jävligt ut. Det här, vad fan. Just det, det ska vara ett snabel av. Och det här ska vara en, det ser för jävligt ut. Så här. Gammal arkadmaskin. Och det tycker jag, eller så här, representerar att uppvuxen på 80-talet när graffitin kom, har målat lite själv och sådär. CD-grejen är för att jag kom igång och började mixa och sånt där. Och snabel av för att man var ju med när internetgrejen startade mitten på 90-talet, eller om det var i början, jag vet inte. Och arkadmaskin, återigen, 80-tal, har sammanknytning med tv-spel. Jag älskar arkadhallar och sånt där. Det tycker jag är jättekul. Har jag något mer? Jo, jag har den här. Inte alla som vet om. Alltså, man ser, det där ska vara rosa, men det ser bara jäkligt dåligt. I alla fall en symbol. Det var en gratis tatuering jag vann förut. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra, och då gjorde jag en, det är från ett svenskt DJ-märke, tror jag. Eller ja, det har inte gått så jävla bra för dem. Den första grejen de gjorde i alla fall, det var en produkt som heter Pacemaker. Och det var en portabel, ungefär som en MP3-spelare, fast lite större.
kunde man gå runt, sätta in musik, hålla på och mixa, allt möjligt. Dels kunde du hålla på, ja, mixa med hörlurar, allt möjligt, så här, gå omkring överallt liksom. Sen kunde du koppla in det till högtalare eller vad som helst, DJ-system, mixer på någon klubb och hålla på därifrån liksom. Så det var en jäkla fiffig grej som jag tyckte var superbra. Det var, gjorde den symbolen för att det var min första mixgrej som jag, ja, verkligen var början till DJ-svängen för mig. Och jag ville ha hållit på med det sedan jag var liten, men ja, jag började väl typ när jag var 30. Så ja, det var ju det liksom. När jag var liten, då höll jag ju på och spela in från CD till kassett och höll på ungefär som att det var så här scratch, spola tillbaka och lite allt möjligt så här. Så det var lite typ av mixade låtar på kassettband som jag gjorde när jag som yngst liksom. Så det, sen jag fick råd, tyvärr efter morsans bortgång, då började jag investera lite så här DJ-prylar och sånt där. För då hade jag råd. Det var väl det. Mina... Ja, just det. Glömde här. Har vi en stjärna. Med min morsas namn på. Eller det är två grejer. Och min älskling är som har gjort. Skrivit. Gabban som hon hette. Så att det är hennes handstil. Som är i stjärnan. Och mer för att representera morsan, ett minne här. Alltså, ja, det är sladdigt liksom. Men det är från en tavla. Jag vet inte om folk känner igen. Men det är från en av få tavlor som hon har haft väldigt länge. Och det är typ... en tavla som är sammanknuten som jag tycker att jag kommer ihåg som mest utav henne liksom, att ja, men kommer jag ihåg morsan och kommer jag ihåg den där tavlan liksom, och den var fin, så att ja, det vill jag ha en del av tavlan intatuerat också liksom. Ja, det kommer ju att bli mer tatueringar. Men vet inte när. Så ja, ifall det finns så länge så hörs vi. Det var ett rätt långt klipp det här. Men ni får det fint allihopa. Hoppas ni har varit nöjd med det här. Det är som en bild. Se bestäckset. Vet inte vad det heter i verkligheten. Jag vet inte om det är du eller inte. Men nätet är ju som det är. Men ja, i alla fall, här har jag fått lite tatueringar och hoppas alla andra gillar det. Så ni får fint så länge. Ha en trevlig helg. Så ses vi snart igen. Hejdå!